Jo, tjena gänget och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Vlogg nummer 21. Ingen aning. 21 eller 22 eller 20. Något däremellan. Idag är vi i alla fall på affären. Och ska handla lite mat och nödvändigheter. För att sånt behöver man ibland. Äta mat. Behöver man även när det är quarantine. Så just nu befinner vi oss på kontinentet. Det är ganska dött idag. Jag vet inte varför. Folk har gått bort i corona. Så vi ska i alla fall handla lite mat. Så ni får hänga med på vårt äventyr. Woo. Är den bra, Ebba? Tror jag. Med essentiella oljor. Ja. Ja. Det är alltid lika spännande att gå och handla med tjejer. Man vet aldrig vad de hittar för någonting. Kolla, här kan man se vad andra människor har handlat för någonting. Ska vi ta upp listan här? De har köpt bröd. Någonting fräscht. Ingen aning. Mjölk, tror jag. Favill. Vet inte. Frukt och grönsaker. Kon. Nej, jag vet inte vad det andra är. Lace. Gott. Yoghurt. Yoghurt litet och yoghurt fruktsmak och yoghurt light. De har extra pris på ölen. Ska man kanske köpa en låda eller två? Mmm, så gott. Jag bara ska ha bröd. Viktigt med bröd. Ska de väga brödet? Man måste ju veta hur mycket det väger för de vet hur mycket vi ska betala. Hur mycket kostar det bara? 2 kronor. 24 cent. Mm. Helt galet. Corona. Okej, nu får ni följa med på min vardagsshopping här. Ska vi ta alla nödvändigheter man behöver inför veckan. Så vi börjar med... Jag skulle ha haft fetaost, men den var helt slut. Så det blir ingen fetaost. Tomat. Gurka. Fräscha clementiner. Jordgubbar. 2 paket som kostar 1 euro styck. Viktigt. Ägg i mängder, så att man äter mycket ägg. Grädde, laktosfri. 1 kilo kyckling, smarrigt. Köttfärs. Ris, vaporizado. Vet inte vad det riktigt vad det betyder, men det är godaste ris det har smakat oss. Muy bien. Och en dunk vatten såklart. Så här, då var vi nog klara för inhandlingen idag. Ska vi hem och se vad vi har fått med oss för någonting. Mycket nöjd med dagens inköp. Mår köpt vin. Oh, lilla lördag. Ja, vi är jättenöjda. Lyxa till det sådär en onsdag. Jag har mitt vatten. Nice. Man vet att det är onsdag när Moa kommer hem från affären med vin. Det är bra skit, det är bra skit. Jag tänkte laga lite mat och kolla på film ikväll. Ni kanske får se lite av det. Wow, sjukt, de ska laga lasagne. Jag fick inte smaka, för att det är för mycket laktos. Inte, det är fråga. De frågade, men det är för mycket ost och grädde i, så att jag tackar snällt nej. Satan är blåsigt. Nu ska vi hem, hoppas det hörs. Ses sen. Sådär då, dagens fångst. Vi har jordgubbar, köttfärs, kyckling, clementiner, ägg, gurka, ris, tomat och laktosfri grädde. Vi ser om vi kan koka ihop för gott. Yo, life update från en skakig hand. Precis tränat lite. Kört lite rygg, lite axlar och lite biceps. Och lite armhävningar. Lite allt i allo. Viktigt att hålla igång så här fast man är i karantän och gymmet har stängt. Så jag ska duscha nu. Och sen ska vi käka lite mat och kolla film. Yo, färdig duschad. Ska vi laga lite mat? Eller jag har faktiskt redan lagat mat. Det blir matlåda. Wow, smarrigt. Men jag måste ta hand om skägget också. Det börjar bli lite så här långt, lite halvlångt. Så då måste man ha skäggolja. Så jag tycker vi hämtar den. Jo, sådär då. Då har vi lite skäggolja. Det är olja för hår och långt skägg. Nu har inte jag jättelångt skägg kanske, men det är viktigt att ta hand om det ändå. Det är viktigt att skägget är helt torrt. Ska vi se om vi får ut lite. Hur fan öppnar man en sån här? Sån här. Skvätt ut lite. Åh, om du rinner. Det luktar gott.
Verkligen, få in det hela skänket så här. Ta lite till. Det här är då så att skägget inte blir uttorkat, eller håret blir uttorkat. Tror jag, absolut ingen aning, men det känns bra. Tar vi upp kammen och kammar det som, så som vi vill ha det. Bara kamma igenom hela skägget. Nu har inte jag jättelångt skägg så jag behöver egentligen inte kamma så mycket, men det måste att det ska se lite fint ut. Så någonting. Det var Alex skäggtips för dagen. Du vet sånt. Ja men sådär då. Då tar vi vårt pick och pack och går ut till köket. Så kanske vi ska käka lite mat snart. Jo, då har vi lite klassisk Alex böngryta. Och sen om ni ser här så gömmer det sig lite jordgubbar som vi kanske ska ha till efterrätt sen. Då kan vi ta fram den. Ja, ni får stå där så länge så ska vi koka ihop lite middag. Sen ses vi efter det här fina snabbspolade montaget. Sitter vi hos boysen och kör lite poker. Marcus är 100% fokuserad. Simon och Måde med. Så jävla redo. Nemo. Han är pokerface. Danica här. Men det är bara för skojs skull. Det är bara för skojs skull, eller? Ja. Vi har en intressant bräde. Kör vi? Nu kör vi. Oj. Jo, känner inget, det är lördag. Vi är ute på en liten fotosession. Jag vet inte om jag ska kommentera så mycket, men jag tänker att ni får lite skön musik och så får ni se lite från fotoshooten. Yes, här kör vi. Then we gonna drop. It's a house party.